Anna Brolins stora förändring blev en realitet. TV4-profilens vardag förändrades helt, se bilderna. Anna Brolin, 44, är programledaren som vi är vana att se i TV-rutan. I program som Efter fem och Farmen lotsar hon TV-tittarna med sin härliga energi. För ett tag sedan var hon tvungen att lämna Efter fem för sitt älskade Farmen, men hon kunde lugna tittarna med att hon kommer komma tillbaka. Vi är där nästan 10 veckor, så det är länge alltså. Men 10 härliga Farmen-veckor, sa hon i en intervju med Expressen. Anna har med andra ord en fullspäckad sommar framför sig. Just nu befinner hon sig bland buskar och träd, omringad av deltagare som vill prova på livet som bönder. Produktionen spelar in 17:e säsongen i sommar och tittarna verkar aldrig få nog. Mörka förändringen. Nyligen genomgick Anna en förändring som satte sin prägel på vardagslivet. Fönsterrenoveringen i lägenheten påverkade familjens tillvaro. Anna visar upp före och efter bilder på renoveringen på sin Instagram. Under inlägget skriver hon: återhämtning som fortfarande pågår efter en fönsterrenovering där det finstilta inte riktigt luslästes och totalt mörkerboende blev en realitet. Bunkerkänsla. Hon beskriver hur planken som sattes upp framför fönstren under renoveringen gav lägenheten en bunkerkänsla. Det blev så varmt som 29 grader inomhus, vilket gjorde att hon och sonen Elton fick äta frukost och borsta tänderna utomhus. Hon berättar att tillvaron fick en campingkänsla. Men nu kanske vi är ute på andra sidan, avslutar hon inlägget med. Vi vet att framtiden är ljus för Anna Brolin, men nu verkar solen strålar även lysa starkt genom familjens nya fönster. Titta bara hur fint det blev.